Okej, jag vill bara börja med att göra en sak tydlig. Syftet med den här videon är inte främst att övertyga er om min åsikt, utan tankesätten och principerna bakom. Om ni har några andra synvinklar får ni väldigt gärna lämna dem i kommentarsfältet. Bra argument kan influera min åsikt. Hur som helst, för att kunna förklara vad jag tycker ska vara offentligt eller privat måste jag först gå in på vad staten och privata företag har för uppgift eller drivkraft. En god stat, vilket jag på det stora hela anser att svenska staten är, har i uppgift att göra så att så många som möjligt får det så bra som möjligt samt skydda dem från varandra och yttre hot. Privata företags främsta drivkraft är pengar. Det finns naturligtvis företag, framförallt små företag, som har långt ifrån bara den ekonomiska aspekten som drivkraft. Men i slutändan är det den som klarar ekonomin bäst som får leva vidare och expandera. Och därför så grundas de privata företagen som blir stora ofta av människor med höga ekonomiska ambitioner och stort fokus på egen vinning. Jag vill dock vara tydlig med att jag inte är emot privata företag. Konkurrensen på den fria marknaden leder till att varor och tjänster ständigt utvecklas och förbättrar människors levnadsstandard på ett sätt som offentligt aldrig kan göra. Det leder också till ett samhälle där människor fullt ut kan få utveckla sin potential, och att den möjligheten finns tror jag är viktigt för att människor ska känna sig fria och lyckliga. Men förutom det är det också en ekonomisk fråga. Det här var ingenting jag reflekterade över förrän jag fick den här kommentaren, som förmodligen är den bästa jag någonsin fått på den förmodligen sämsta videon jag någonsin gjort. Kommentaren löd som följer: företag genererar pengar, offentlig sektor kostar pengar. Därför är politiker oftast mer förtjusta i företag, svårare än så är det inte. Och om pengarna inte finns kommer till och med vänsterpartister att rösta för nedskärningar i bland annat vården. Det här är ett argument som jag köper. Företag stimulerar ekonomin och ger till staten i form av skatt, även om skattefusk och skatteplanering slukar en stor del. Medan allt offentligt måste bekostas av skatter, direkt eller indirekt från invånarna, vilket ger folket mindre pengar i plånboken att välja vad de vill spendera över, och med det mindre frihet. Och också i motsats till de privata företagen, en mindre stimulans av ekonomin. Fick du med dig allt? Kolla in länken i videobeskrivningen annars, för nu fortsätter videon. Okej, nu när vi satt upp vad de två olika alternativen innebär kan vi gå in på vad jag tycker ska vara offentligt och vad jag anser ska vara privat. Det vill säga när man ska prioritera ekonomi, produktivitet och frihet, men låta pengarna vara drivkraften istället för folkets bästa. Och när man ska prioritera att tjänsterna har i syfte att tjäna alla invånare, men låta ekonomin och friheten sina. Det är en svår fråga, men enligt mig finns det 4 faktorer man kan avgöra det på. Där en hög påverkan innebär ett stort inflytande av staten och en låg inverkan på samtliga innebär i princip fria företag. Ett bra sätt att tjäna pengar är att göra varor och tjänster mindre säkra, och att lita på att företags vinstintresse går i linje med folks säkerhet är ingen bra väg att gå. Det som är viktigast att ha offentligt i den här frågan enligt mig är styrets säkerhet med rättsväsendet och militären. Militären därför att en privat influerad militär riskerar att göra inhumanitära aktioner för exempelvis naturresurser med förödande konsekvenser. Och rättsväsendet därför att i ett fungerande samhälle med fungerande lagar måste det vara det som bryter mot de lagarna som bestraffas och inte det med de tunnaste plånböckerna. Om du vill se hur det blir annars kan du ta en titt i de privata fängelserna i USA och både se vilka som sitter där inne men också vilka som inte gör det. Något företag däremot kan få influera enligt min åsikt är frågan om den finansiella säkerheten
Och här är jag väldigt förtjust i Jeremy Corbyns förslag. Att låta det finnas en fri marknad mellan banker, men också ha statliga alternativ för det som vill investera mer säkert. Det minskar också risken för en ny börskrasch. En säkerhetsfråga som kräver regleringar men inga offentliga alternativ är frågan om hälsosäkerhet. Nästan alla fysiska produkter som tillverkas kan enligt mig skötas av den fria marknaden. Men regleringar måste ske för att företagen inte ska stoppa i oss framförallt farliga kemikalier som vi kan få i oss annars. Av de 4 olika faktorerna är nog det här den mest diffusa. Dels därför att vår stat har totalt misskött sig med tyska kolinvesteringar av det helstatliga företaget Vattenfall. Och dels därför att jag mycket väl kan tänka mig att privata företag av förnybar energi kan fungera. Av den anledningen att deras sätt att tjäna pengar är att skapa mer energi. Och så länge de inte gör det genom att förstöra miljön på andra sätt ser jag inga problem med det. Nej, vad jag talar om är att begränsa företag från att förstöra vår planet för ett par papperslappar som inte har någon funktion i ett enda ekosystem, så kallad pengar. Vill ni veta mer vad jag tycker i den frågan får ni kolla in min video kallad How to fix climate change. Jaja, principen är i alla fall att ju mer ett företags produktion av en vara eller användning av en produkt riskerar att skada miljön genom exempelvis växthusgaser, kemikalier, mikroplaster eller syror, desto mer måste företaget begränsas av lagar riksdagen stiftar. Ett företag som tillverkar skönhetsprodukter bör exempelvis begränsas mer än ett företag som tillverkar halmhattar. Är en människa beroende av något är den ofta beredd att betala mer för den eller det. Och det här kommer företagen att utnyttja. Är det en specialvara så är jag helt OK med det. Men vanliga basgrejer för att människor ska kunna leva ett hyggligt liv bör inte kosta extra för att företagen utnyttjar oss. Hårklippning är ett exempel på en tjänst som de flesta inte är beroende av och därför kan vara i stort sett helt privat. Tycker du att en frisörsalong har ett för högt pris kan du alltid gå till en annan eller klippa dig själv med sämre resultat. Du kommer aldrig bli direkt beroende för att överleva av den tjänsten. Något som samhället däremot är beroende av är utbildning i form av skola. Därför fungerar det inte när privata företag anser att en skola inte blir ekonomiskt gynnsam och därför lägger ner. I frågan om skolan är jag därför för Vänsterpartiets förslag att inte tillåta vinster i välfärden. Detsamma gäller äldrevården. Om vi tar utbildning i form av media så är jag för att det ska finnas en offentlig som i Sverige ändå får det mesta rätt även om de har en tydlig agenda. Och ett starkt stöd till alternativa medier eftersom det är bättre med för många synvinklar och olika fakta än för få. Sen kan man vara beroende av något men inte en specifik vara eller tjänst. Vatten är något som vi behöver dagligen, både för att överleva men också hygien. Det ska vara offentligt. Mat å andra sidan behöver vi också dagligen, men eftersom det finns ett stort utbud av olika matvaror, är päronen dyra kan du exempelvis ta bananerna istället, så anser jag att det ska vara helt privat, endast reglerad av hälso- och miljöaspekter. Här går helt enkelt min gräns. Jag är okej med privata vårdcentraler, apotek eller till och med skolor, där tjänsten är viktig men inte akut. Men när en människa är i nöd av en vara eller i flesta fall en tjänst, så är det enligt mig inte moraliskt försvarbart att dens liv riskerar att hamna i ekonomins händer. Det är därför en hel offentlig järnväg är nödvändig. Därför att det pissiga underhållet privata företag gör för att tjäna stålar gör så att människor blir försenade direkt, vilket kostar mer än vad det sparar. Det är också orsaken till att en privat brandkår inte är någon vidare bra idé. Varje nedskärning som görs kan riskera människors liv.
eftersom människor i det ögonblicket är beroende av att brandkåren har en bra utrustning, bra utbildade människor som rycker ut så snabbt som möjligt. Och om de ögonblicken misslyckas finns det ingen återvändo. Densamma gäller sjukhus. Jag menar, om du är miljonär och som betalar dina skatter har jag ingenting emot att du anställer en privat läkare. Men när en vanlig människa med vanlig inkomst behöver akut vård tycker jag att den ska kunna lita på att både ambulansföraren och doktorn verkligen är där för att rädda liv som ditt.